2335 för matte 2b, matte 2bc, VUX och matte 2a, 2435 och matte 2c, 2334. Eh, oh, här är en tillämpning av uh, då. En loppa hoppar rakt upp från en säng. Hoppet kan beskrivas med följande förenklade matematiska modell. H är lika med 4x minus 5x upphöjt till 2. H är höjden i meter över sängen och X är tiden i sekunder efter upphoppet. Då. Och vi skulle räkna dem A, B, C och D. Men för att representera våra... Här är sängen då, till exempel. Ska jag titta här. Om jag, om jag klarar rita. Tänk att det här är sängen. Så kommer loppan. Rakt upp där. Sen tillbaka igen. Ja, det är inte riktigt som jag trodde, men tänk på det så att, så att ni vet att det, det är det. Och det här är sekunden och den här är höjden. så och Det skulle vi beräkna i A då. Skulle vi beräkna höjden när x är lika med 0,2. så vi börjar med den. Så 4 multiplicerar med 0,2 minus 5 det ser 0,2 upphöjt till 2. Så vi 4 gånger 0,2 är 0,8. Minus 5 gånger 0,04 är 0,2. för 0,6. Och hur pratar vi om meter? 0,6 meter. Okay. Mm. Det måste vara 60 centimeter. Eh, när den befinner sig i två sekunder, 0,2 sekunder. Okej, okay. ekvationen. Den här nollställena där, där och där. Början och slutet om man ser så. Så om vi tittar på b. Försör, b är med b är 4x minus 5x upphöjt till 2 är lika med eh, noll. Nollproduktsmetoden använder jag med den här nu då, det enklaste. Då har jag x multiplicerat med 4 minus 5x är lika med noll. Så har jag x och är lika med noll. Och den andra är 4 minus 5x är lika med 0. Så har jag plus 5x där plus 5x där så har vi 5x är lika med 4 dividerat med 5 så har jag x är lika med, eller x upp 2 är lika med 4 femtedelar är 0,8. Det betyder från det hoppet till det den landar det tog 0,8 sekunder. Då. Så hoppet, hoppet äh, är, sekunder. Äh, är 8 sekunder. 0,8 sekunder, förlåt. Inte sekunder. 8 sekunder. 0,8 sekunder. Okej, okay. hur hög, äh, vilket värde har x då hoppan, loppan är som högst över sängen. Alltså den där, hur högst där. Och då måste vi veta symmetrilinje. Eh, symmetrilinje, jag ska ta c här nu. Hoppas jag, jag klarar det här. Symmetrilinje här. C. Jag behöver symmetrilinje x är lika med den 0 plus 0,8 dividerat med 2. Så min symmetrilinje är 0,4 sekunder. Så kan jag hitta den högsta där, punkten där. Där. Högsta punkten där. är när x är 0,4. Nej, vilket värde? Det behöver jag inte. Räkna eh, hur hög... Ja, oh, det här är din. <laughs> det här är din. Hå? lika med 4 gånger 0,4 minus 5 multiplicerat med 0,4 upphöjt till 2. Så har jag 1,6 där. 4 gånger 4 är 16 men jag har en decimal. Det här 0,16 gånger 5 då blir det 40. Minus 0,4. Så har jag 1,2 meter. Eller har jag gjort fel nu då? Eh, 16. 0,16 gånger 5. 0,16 gånger 5. Eh, 0,8 är det. Förlåt, 0,0. 0,4. 0,8 är se, 1,6. Det blir den här 0,8. 0,8 meter. Så högsta är 0,8. och det befinner sig när det var fyra sekunder.